Välkommen till den här presentationen som handlar om historisk förändring. Historia handlar väldigt mycket om att kartlägga förändringar och då är det bra att få några funderingar runt ja, vad menas egentligen med förändring och hur undersöker man det. Eh, grundfrågan här är naturligtvis vad det var som förändrades när vi studerar historia. Eh, det kan ju vara alla möjliga saker förstås. Människor förändras men samhällen förändras också. Naturen förändras också förstås. Ja, så när vi tittar på någonting i historia ställer vi den här frågan. Vad var det som förändrades? Men lika viktigt som att fråga sig vad som förändrades är att fråga sig vad var det som INTE förändrades? Medan vissa saker förändras och Kanske för vissa grupper av människor så kanske det är oförändrat för andra grupper av människor. När saker och ting är oförändrade då kallar vi det för att det är kontinuerligt. Vi talar alltså om en kontinuitet som naturligtvis också finns i historien. Hur gör man för att ta reda på Ja, vad som förändrades och vad som inte förändrades. Ja, centralt är förstås att man behöver kunskap om det man undersöker. Det här är för att man ska kunna se till det berömda sammanhanget som jag tjatar om i nästan varje sån här historiepresentation. För att just kunna förstå ja, vad var det som hände och vad var det som förändrades eller inte förändrades. Om vi tittar på en specifik historisk händelse och ska fundera över förändring Då behövs det att vi har kunskap om hur det såg ut före den här händelsen och hur det såg ut efter den där händelsen. Så det räcker inte med att man bara tittar på en enskild sak som säg Andra världskriget eller franska revolutionen för att ta välkända exempel utan, utan man behöver se hur det såg ut innan den här händelsen och hur det såg det ut efter. Eh, vi kan ta det här, den tyska staden Dresden som den såg ut eh, innan andra världskriget och sen hur den såg ut efter då när den hade bombats av de allierade 1945. Eh, jämför vi de här så kan vi se att det är vissa skillnader i hur staden ser ut. Eh, en del saker har förändrats, en del saker är förmodligen konstanta. De har inte förändrats. Och här kommer vi till den centrala metoden. Där handlar det om att man jämför saker och ting. Alltså vi har en situation före något och så har vi en händelse och så har vi en situation efter. Och så jämför vi hur det såg ut före och hur det såg ut efter. För att se då likheter. Om vi ser att det är likadant före och efter då är det ett tecken på kontinuitet. Ser vi skillnader, att det är olika före och efter, då har vi exempel på förändring. Och där kan vi då se, vad var det som förändrades? Vad var det som inte förändrades? Det här låter kanske någorlunda enkelt men vi är inte riktigt färdiga där utan sen kommer vi in på det här med för vem det förändrades. Som jag sa tidigare, bara för att det förändras för vissa människor behöver det inte förändras för alla. Så när vi funderar över förändring gäller det också att fundera över det här för vem? Och det här kan man göra på olika nivåer. Man kan till exempel fundera på vad som händer inom samhället. Det kan ju vara så att förändring ser olika ut för olika samhällsgrupper. Det kan handla om sociala klasser, det här är det gamla medeltida ståndssystemet som illustrerat om med präster, adel och alla andra. Men det kan ju naturligtvis handla om andra grupper i samhället. Det kan till exempel handla om skillnad mellan män och kvinnor. Det Kanske förändras mycket för män under en viss period men inte alls för kvinnor eller tvärtom. Eh, vi behöver inte stanna i ett enda land för att titta på det här. Utan pratar vi om en händelse som eh, franska revolutionen eller så då kan vi gå ut och titta också på hur det påverkade inte bara Frankrike utan hela regionen. Eh, till exempel då i det här fallet Europa. Var det bara Frankrike som påverkades av franska revolutionen eller förändrades i Europa av det också på något sätt? Och vi behöver inte stanna där, vi kan gå ut till hela världen och fundera på om världen i stort förändrades på något sätt av en viss händelse Ytterligare en sak att ta med i beräkningen här är vilka tidsperspektiv vi arbetar med när vi studerar förändring. Vi människor är normalt kortsiktiga och vi kan se att en del saker förändras på väldigt kort tid. Det här, Uh, utdraget ur ett modemagasin tycker jag är väldigt tydligt på det. De, de har upptäckt sju stycken trender inom mode då, På sju dagar! Vilket är en ganska snabb förändringstakt. I synnerhet om man jämför med historia där vi kan tala om ja, långsammare förändring. Så ja, kortsiktigt kan vi se att en del saker förändras men Förändring kan också vara långsiktig, det kan vara som att man färdas genom en lång underjordstunnel där under lång tid så ser det ungefär likadant ut ända tills man så småningom kommer till utgången och då blir det en väldigt kraftig förändring. Och så kan det naturligtvis också vara med förändringar i historia, att vi märker inte av någonting på ett tag utan det är först senare som, som vi upptäcker att oj, titta nu har någonting förändrats. Eh, ett exempel på det här, eh, jag tar franska revolutionen eftersom det brukar förekomma på de flesta eh, kurser i historia, i alla fall grundkurser. Tittar vi på franska revolutionen då 1789 i Frankrike så kan man fundera på, ja vad var det som förändrades där? Ja, om vi börjar liksom med själva året 1789 så kan man där se att det kommer... Ja, det blir revolution. Det blir fler rättigheter då till människor. Vi kan inte tala om någon demokrati i modern mening men det är i alla fall väsentligt bättre än hur det var förut. Kungens makt begränsas och så. Så ja, inom det året så ser det ganska positivt ut i många avseenden i alla fall. Utom för kungen. Men går vi fram ett par år till 1792 och 1793 då börjar det se annorlunda ut. Då har det blivit ett skräckvälde i Frankrike. Alla som inte håller med regeringen fruktar för sina liv för de kan bli arresterade och avrättade i den beryktade guillotinen. Så plötsligt så ser det här inte alls så himla roligt ut. Går vi fram ytterligare ett tiotal år så har Frankrike förvandlat sig en diktatur under krigsherren Napoleon eh, och det blir storkrig i hela Europa med enorma mäng mängder människor som dör. Eh, Napoleon blir så småningom besegrad och eh, de vinster som man kan tala om i franska revolutionen då med begränsad kungamakt och medborgarrättigheter eh, tas bort i Frankrike. Så tittar jag på det här halvlånga perspektivet på en 20-30 år så verkar det som att nej, det var nog inte så mycket förändring ändå. Kortsiktigt så verkar det vara ganska mycket förändring åt olika håll där när vi tittar 1789, 1792, 1793. Nu är vi framme vid 1815 så verkar det som att nej, det verkar nog bara varit en historisk parentes det här. Men så kan vi naturligtvis lägga på ett väldigt långt tidsperspektiv och komma fram till, ja, här har vi efter andra världskriget, FNs deklaration om mänskliga rättigheter 1948. Nu kan vi inte naturligtvis säga att den bara är ett resultat av franska revolutionen, det händer ju en massa saker däremellan men de allra flesta historiker är överens om att deklarationen om mänskliga rättigheter bygger på franska revolutionens rättigheter och en utvidgning, en utveckling av dem. Så, ja, hade inte franska revolutionen skett så hade kanske de mänskliga rättigheter som gäller idag sett annorlunda ut. Så ja, här har vi olika tidsperspektiv och vi får alltså ganska olika bilder av förändring beroende på eh, vilket tidsperspektiv vi anlägger. Finns det då något rätt tidsperspektiv att anlägga? Eh, nej, poängen är ju snarare det här att kunna se att ja, olika saker förändras i olika takt eh, och att alla de här sakerna är förändringar som vi skulle kunna koppla till franska revolutionen. Slutligen ska vi säga någonting om det här ordet revolution, ett begrepp som historiker är väldigt förtjusta i. Själva grundbetydelsen av ordet revolution är någon slags snabb och väldigt genomgripande förändring. Mycket förändras på ganska kort tid. Och det användes ju ursprungligen framförallt just angående politiska omvälvningar som den franska revolutionen och andra revolutioner. Eh. Men sen har det gått liksom lite mode i det här att beteckna saker och ting som revolution. Så läser man historia kan man stöta på en mängd olika revolutioner som jordbruksrevolutionen, det är då övergången till jordbruk för ungefär 10 000 år sedan. Vi har den sexuella revolutionen på 1700-talet. Den vetenskapliga revolutionen är också där omkring 1600-1700-tal. Vi har den industriella revolutionen som börjar i slutet av 1700-talet och ja, i Europa är väl avslutad någon gång på, i slutet av 1800-talet. Och när man börjar titta på de här sakerna så kan man fundera på om det är verkligen Ja, det är stora förändringar förstås men, men de är inte så snabba, hundra år, ganska lång tid tycker jag i alla fall. Så man kan fundera på om en del av de här revolutionerna man stöter på i historia kanske snarare borde betecknas som evolution, alltså en långsam förändringsprocess. Evolution kan ju också ha väldigt stora förändringar men poängen är att det sker under lång tid knappt märkbart förrän man tittar på det i efterhand och huruvida de revolutioner du stöter på i en kurs i historia är lämpliga att kalla revolutioner eller kanske snarare ska betecknas som evolution det är någonting som jag lämnar åt dig att fundera över